kommer arbeta med pigment, vilket är ett löst puder. Så kommer jag lägga min bas sist idag, just för att jag inte vill få någon att något drappar. Just för att jag inte vill att någonting ramlar ner på ansiktet och sånt, för det kan förstöra hela basen. Så därför ska jag börja med... Oj, låt mig flytta på mitt spegel där. Därför ska jag börja med mina ögonskuggor. Det första jag ska göra som vanligt är att prima mina ögonlock. Och då använder jag Too Faced Shadow Insurance så, och Max Paint Lip Paint Pot. Efter jag gjort det så vill jag lägga en skugga rätt slarvigt genom creaset, just för att jag ska ha någonting och blanda in skuggan med de andra skuggorna i. Jag kommer använda färgen Bliss ifrån min Stila in the Light palett. Och det tar på rätt stor och fluffig borste. Och det gör jag bara slarvigt genom hela creaset så här. Det jag ska göra nu är att använda Max Melon Pigment och lägga det på hela locket. Jag gör det med rätt stor borste. Pigment är ju som en lös skugga, så den är... Den ser ut så. Ska jag skaka lite. Så det jag gör är att det finns oftast en liten sån här, i alla fall på mattpigmenten, så är det ett litet sånt lock som inte alltid ramlar ut. Så det jag brukar göra först är att ta då min pensel eller borsten och trycka på det här locket. Så här. Efter jag gör det så tar jag locket till själva pigmentet och pressar verkligen in det i borsten så. Just för att inte ska flyga runt för mycket och så man har koll på vart allting är. Sen skakar jag av, just för att jag vill inte ha det extra som flyger av borsten i hela ansiktet. Sen efter det pressar jag på pigmentet så här, och samtidigt som jag sveper ögat lite. Och det här pigmentet kommer jag bygga upp i lite lager så att jag verkligen får den färgen jag vill ha. Nästa gång nu då, när jag har tagit pigmentet som redan var på det där lilla mellanlocket om man säger, så går jag in i pigmentet väldigt lätt med borsten. Skakar av så jag inte får för mycket. Sen med det jag har på borsten så här, pressar jag in på locket. Gör så igen, skakar av det som är kvar och pressar på ögonlocket. Det jag glömde att visa då förut är att nu när jag har lagt två lager med det här pigmentet så kommer jag spraya min borste. Jag använder Glee Slick från Urban Decay. Många brukar använda Max Fix Plus för att blötlägga borsten då, för att ge mer intensitet i era pigment. Jag gillar inte Fix Plus speciellt mycket, för jag tycker att sprayen är väldigt okontrollerbar. Då tycker jag den här spraygrejen är mycket, mycket bättre och den ger mer ett jämnt mist över hela borsten. Så det jag kommer göra är att mista på fram och bak. Plocka upp lite pigment. Och nu fäster jag pigmentet mycket mer på borsten eftersom att den är blöt. Sen så pressar jag i locket igen. Skakar av lite. Försöker pressa på pigmentet. Det man kan göra är att man kan stretcha ut huden så här för att ge den en mer jämn yta. För då åker inte ögat med lika mycket när du drar borsten. Så om du gör så är det lättare att packa på det. Efter det kommer jag spraya borsten igen på ena sidan. Och gå över när borsten är blöt på pigmentet. För det kommer göra så att den får en mycket mer metallisk effekt. Efter det kommer jag blötlägga borsten en gång lite. Gå tillbaka i pigmentet. Och lägga lite till. Det är lite så man kan få göra ibland med vissa pigment. Bygga på lite. Tills man får det resultatet man vill ha. Och genom att... Helst ska man ju bara pressa. Sveper du lite som jag precis gjorde så kan det bli att du drar bort pigmentet. Så det är bättre att alltid pressa fast det så här istället för att svepa. För då kan du flytta pigmentet. Nu har jag väldigt svårt för det för jag har sån inövad hand att jag sveper. Så bara håller man på lite så tills man fått det resultatet man vill ha. Nu känner jag mig nöjd
med resultatet jag har på mina ögon också. Då ska jag faktiskt låta det vara. Det jag ska göra nu är att lägga en svart skugga vid fransarna som jag brukar göra. Jag känner inte för att ha eyeliner i den här looken heller, för att jag tycker den ska hållas sommarfräsch. Och då brukar jag, då tänker jag lite mer lätt sminkning, inte lika tung. Och jag kan tycka att den här eyeliner kan vara lite mycket ibland då, om man vill bära något rätt lätt. Så då tar jag bara den svarta som är i min Stila palett och pressar den lite längs fransarna. Och det är just också för att ge definition till ögat. Jag gillar i alla fall att använda en lättare foundation under sommaren. Jag brukar alltid använda Chanels Vare Lumière Aqua, för den är väldigt lätt och fräsch på hyn. Men jag har inte den i rätt färg, så jag kommer inte använda den i denna video. Utan jag kommer använda L'Oreal's True Match istället. Denna färgen matchar mig inte jättebra. Och jag vet inte om det kommer bli samma som hände i min förra video när jag använde den. Att mitt ansikte ser extremt gult och ljust ut. Det är för att jag har persieller i mitt fönster bakom mig. Och jag får direkt ljus på ansiktet, men jag får inte det riktigt här. Så det ser lite konstigt ut, men förhoppningsvis så är det inte lika farligt som det var sist i alla fall. Eftersom att jag vill hålla detta sommarfräsch så kommer jag använda MAC Strobe Liquid Lotion. Om ni har en torrare hy så kan ni använda Strobe Cream istället, för den har mer återfuktning. Men jag kommer använda Strobe Liquid Lotion för att jag inte vill ha den här återfuktningen. Och det här är en Luminizer kan jag säga. Illuminator, så skulle jag säga. Det kommer ju ett mer friskt resultat. Så jag vet inte om man kan se det, att jag att jag glittrar lite, inte glittrar heller. Att jag är lite så här pärlemor glow, det vet jag inte om man ser som sagt. Men vi låtsas att vi gör det. Sen går jag in med L'Oreal True Match. Efter det kommer jag lägga min concealer och lägga MAC Pro Longwear i W20. Prep and Prime i Light Boost när jag highlightar, oftast i alla fall. Så då lägger jag lite hakan. Jag lägger lite vid mungiporna. Jag kommer lägga här vid armorbågen. Den här produkten kommer inte tillföra någon täckning heller, bara så vet att den där den kommer göra är att ljusa upp. Så ni behöver inte tänka att man lägger massa mer som täcker, utan den kommer bara ljusa upp som sagt. Lite, lite. Det är inte så att man kommer se ut som att man går runt med en glödlampa i ansiktet direkt. Oh shit, där blir det mycket. Nästa steg är att pudra ansiktet. Jag börjar alltid med att pudra området under mina ögon. Då använder jag MAC Mineralize Skin Finish i lampan. Resten av ansiktet kommer jag använda färg medium istället. Använder jag för i mina ögonbryn i en ögonbryn från MAC i färgen Espresso. Efter att jag fyllt mig i mina ögonbryn så kommer jag använda Golden Olive, vilket också är ett pigment från MAC. Jag kommer lägga det på undre fransraden faktiskt, så det blir lite olika färger. Nu när jag applicerat den här färgen så är det bara mascara kvar, så då ska jag bara applicera mascara så kommer jag tillbaka. Eftersom att detta är en sommarlook vill man gärna se lite solkysst ut, så idag kommer jag använda min Too Faced Milk Chocolate Soleil. Eftersom att jag vill hålla den här lätt och fräsch så vill jag inte lägga någon contour, så det lägger jag bara bronzer idag. Lite vid tinningarna och sådär, bara för att se lite mer brun och solkysst ut. Nästa sak jag ska göra är att lägga en rouge. Jag kommer lägga en skimrig rouge idag, för jag tycker den är alltså den här rougen är fruktansvärt snygg på kinderna. Det är färgen Margin från MAC. Den ser inte jätterolig ut i paletten, men på kinderna, alltså den är så snygg. Den är rosa, men sen så skiftar den just i mer persikofärgat. Och så det kommer matcha jättebra i ögonen. Så, ja. Jag ska lägga lite
lite highlighter för att få ännu mer av det där glowy looken liksom. Jag ska använda en ifrån Stila. Det här är min Stila All Over Shimmer Duo i Kitten heter den. Jag hade lite problem med att jag skulle välja läppstift till den här looken, men det slutade med att jag valde Cream Cup från MAC. Jag var inte riktigt säker om jag ville ha en rosa läppstift så det här eller inte, men jag kände att det var ett bra val för att bryta av lite mot det och orange. Annars är den här sminkningen färdig. Den här tycker jag är jätterolig att göra, kanske man ska på grillfest eller midsommar eller vad som helst, om man kanske vågar. Jag vet att många kanske inte är bekväma med att använda mer orange och sen en grön. Då det är lite mer vågade färger än kanske vanlig beige eller något sånt. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon, så ses vi i nästa video.